Hej hej allihopa! Hur mår ni? Välkommen till Fredrik lagar mat. I dagens avsnitt så ska vi steka lite pannkaka åt Sofie. Jag personligen gör ju nästan aldrig pannkaka. Jag tror jag har gjort pannkaka kanske 3 eller 4 gånger i mitt liv. Och 2 utav de gångerna då har det varit någon sån här glutenfri pannkaksmix. Man bara häller i vatten och bara skakar och sen häller ut i stekpannan. Så att det här ska bli lite roligt. Även fast det är ganska enkelt så det finns ganska många som inte får till just, de klarar inte av att vända pannkakan och så. Lite sådär. Men det beror på vad man har för stekpanna. Och Åsa har ju en kanonstekpanna för just det här. Men vi kör igång på en gång. Nu kör vi. Mjölk. Salt. Mjöl. Smör. Ägg. Nu så tar vi 2,5 deciliter vetemjöl. Oj. Så. 2,5 deciliter vetemjöl. Så. Och så tar vi 1/2. Färdig med den. Då tar vi våran mjölk och vi tar 3 deciliter först. Vi tar 1, 2, 3. Vi kommer behöva 6 stycken, men vi tar så här många just nu. Ska vi se. Jo! Har vi fått ihop lite grann till som en smet här. Så nu har vi resterande 3 deciliter. Så sätter vi 1, 2, 3. Så. Och så vispar vi. Nu tar vi bara 3 stycken ägg också och häller i här i smeten. 1, 2 och 3. Nu väljer man ju hur mycket salt man vill ha. Jag kommer inte välja så där jättemycket eftersom att den här pannkakan heter Sofie. Och jag vill inte ge Sofie så där jättemycket salt. Helst så lite salt som möjligt. Så enligt receptet så står det 1/2 tesked. Och jag kommer nog välja knappt 1/2, så att vi ska se hur. Sådär. Och så häver ner det också. Sen är det bara vispa. Rambarina, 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 da, da. Hallå! Hallå! Hej, vart har du? Vart har vi mina vispar? Var är visparna? Jamen. Och översta lådan närmast mig, självklart så var den där. Nu när vi har gjort våran smet så ska vi låta den stå och dra till sig lite grann. Och under tiden då så börjar vi smälta lite smör för att vi ska ha ner smör ner i smeten. Så att det blir
Det blir faktiskt lättare att steka då. Hur mycket smör man vill ha, det väljer man själv. Sen ett tips som jag fick lära mig nu för några dagar sedan när vi var och hälsade på Åsas moster var att man kan faktiskt ha i lite sodastreamat vatten för att då blir det mer frasig. Pannkakorna blir lite mer frasiga. Så det är ett väldigt bra tips som jag kan ge för att de blir kallgoda. Så, nu tar vi vårt smör och ger ner det i smeten. Nu kan man ju steka våra pannkakor. Okej, upp till vis. Det gick inte så bra det där. Ursäkta mig fröken, men prutta den här. För ketchup ska prutta, det tycker jag. Ketchup ska prutta, det tycker jag är bra. Haja! Upp till vis! En gång till. Jag steker ju aldrig pannkaka själv. Det är egentligen jättelätt mat att göra. Men det är gott också, men det är ganska tråkig mat att göra på ett vis. Så att, jag vet inte. Vad tror du, Sofie? Vad tror du? Pannkaka är gott, eller hur? Ja, det är gott. Hörrni, man kan nästan tro att min hjärna är tom. Då var våra pannkakor färdig. De blev ju inte så dum ändå, tycker jag. Sista blev väldigt tjock, men det var för att jag tog i princip all smet som var kvar. Till detta så väljer man ju vad man vill äta för sur, till exempel. Sofia, inte salt där. Inte där. Nej, precis. Väljer man om man vill ha hallonsult, eller om man vill ha jordgubbsult, eller vad man nu vill ha. Eller om man till och med kanske vill ha vispgrädde. Sen jag är uppväxt med att jag tycker att det är jättegott att ha socker över pannkakan. Sen rullar man ihop den och har det bara så. Skriv nedanför vad det är för någonting just du tycker om att ha i. Om det är någon sylt, eller om det är socker, eller om det är någon speciell någonting gott i. Skriv gärna det här nere så får jag höra. Tack så jättemycket för att ni kollade. Nästa gång får vi se vad det blir. Jag tror att vi skulle väl försöka göra någon stek kanske. Kan bli väldigt gott. Men till nästa gång så får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Hej då!